bror, så måste jag sätta mig här och rulla allting nu, eller? Det rullar. Det vet du bäst, bror. Mickarna rullar. Får plats med mina ben här, eller? Bekvämt och skönt här, ju. Välkommen. Tjena, tjena. Tackar. Ja, brorsan. Här är mikrofon, kolla. Det här är mycket. Brorsan, det här är nymodigheter. Det måste vara nymodigheter. Man lägger den så. Den spelar in ljudet från din röst. Välkommen till mannen, vad säger du? Lounge edition, brorsan. Vad tycker du om min nya lounge? Ja, det är helt, helt underbart. Alltså. Så himla häftig background med alla de här coola grejerna. Alltså, hur? Du har samlat. Ja, brorsan, jag tänkte du vet, vi skulle köra en lite lounge edition här. Typ. Mm. Någon gång då och då. Mannen, vad säger du? Lounge edition. Så himla grym idé. Riktigt häftigt. Ja, grejen är, du vet, min lägenhet har aldrig varit... det är ett förråd, min lägenhet. Min lägenhet har alltid varit ett förråd. Det är en sån här grej, du vet, det är en fälla. Jag brukar säga det är en fälla. Alltså? Lägenheten, det är en fälla. Om det är för bekvämt, du vet, du kommer hem efter jobbet. Du pallar inte att göra någonting, man. Precis. Hemmet får inte bli för bekvämt. Då stannar man hemma mycket. Ja, du lägger dina drömmar på hyllan där, du vet. Exakt, exakt. Hemma på hyllan. Nej, så det bara varit så, men... Men jag tänkte, vad fan, jag samlar ju på grejer, vet du. Jag har samlat alla exakt. De här grejerna. Jag har samlat och så tänkte jag, fuck, jag slängde soffan och sängen. Just och så det. Tänkte jag, jag ska sätta upp allting. Och så blev det så här, du vet. Svårt att fatta att det här är en CD-spelare. Brorsan, det här är en CD-spelare, kassettdäck, radio, The Spirit of St. Louis. Ah, det är typ den första flygplanen som flög över Atlanten. Wow. Typ, jag tror det flög från New York till Paris. Och sen så har de gjort en hel serie. Du ser ju att jag har Spirit of St. Louis på en sån telefon. Just det. Jag har en sån där navigation telefon. Wow, du har fått hela sättet alltså. Men du vet, jag är en sån scavenger. Mm. Ja, vet du vad det är? En sån skrotsamlare. Så, vad heter de? De heter sån som samlar. Ja, men typ... Hoarders. Extreme. Nej, men typ, har du sett det? Extreme hoarders. Men det var så min lägenhet. Det gick inte att komma in ibland. Alltså, typ, så här, jag kommer hem med grejer hela tiden. Kolla på den till exempel. Jag har gått och skaffat en sån här typ snuskyl. Vet, för ingen jävla anledning alls. Det står där och tar plats. Du vet. Ja. Nej, man är så välkommen, brorsan. Tack så mycket. Fan, vad kul. Aslan. Tack för att jag får komma och vara här. Ditt hem. Äntligen. Du vet, jag kommer ihåg att du kommenterade en gång. Du skrev på min podd. Vad fan, har ni en podcast om konspirationsteorier och bjuda mig? Ja, just det. Precis. Och jag tänkte, det är klart att vi måste så. Sen har vi gjort massa andra grejer. Vi har spelat in en skiva. Vi har spelat in en skiva. Ett album. Albumet Eld. Ja. Som... ja, fortfarande lite kvar innan släpps på Spotify. Som egentligen vi skulle göra idag om vi hade varit i studion. Ja, precis. Exakt. Men den här setupen, jag tänkte jag måste inviga den. Du vet, och sånt. Ja, det är häftigt. Men berätta, brorsan, vad är det du gör? Du, jag är du musiker. Rapper. Du är musiker, du? Rapper, musiker, sen 11 års ålder egentligen. Brorsan, vi är från samma generation. Vi är från samma generation, ja. Samma era av hiphop, du vet. Before the beginning of time. Precis, exakt. No Name och Hammer Hill Click. Ja. Det var tidigare. Ja. Men jag har också skrivit en bok som jag hoppas kunna få ut snart. Jag har fått ett avtalsförslag av... bokförlaget Lava. Jag vet inte hur mycket jag kan diskutera där, men så det ser jag fram emot. Fan, vad fett, brorsan. Men det där är helt bara, har du skrivit länge och typ och sånt, eller? Alltså, eller idén har ju funnits länge, och för några år sedan så tänkte jag att den här idén skulle kunna bli en bra bok, alltså, om det boken handlar om. Och det är ju då handlar ju om en man då som fastnar i någon typ av mardrömskoma. Så varje så gång... Världen är ju överfed, brorsan. Ja, jag hoppas att läsarna tycker om det och jag får... Men alltså, har du spelat text? Vi jobbar ju med text. Vi är författare, vi skriver ju text, typ så. Du skriver ju text som ett djur. Jag skriver en text per år.
Men alltså, den texten är säkert fire också. Ja, du vet, det är alltid så. Jag måste typ så här, jag skriver en bar och sen så typ så här, så måste jag, min hjärna måste jobba typ och så. Men du gör ju, vi gjorde ju 3 låtar per session när du spelade in. Ja, absolut. Så du är monster typ. Och det ligger ju i att skriva och berätta och så. Så typ, men vadå, är det värsta romanen eller? Nej, alltså den är inte, det är ingen jättetjock bok, utan ja, det blir väl på runt 200 sidor tror jag, pocket storlek då. Så den är inte jättetjock, men den är spännande. Det händer saker hela tiden och mycket insikter kring saker i själva berättelsen. Och vadå, hur går det till för att få ett, för den ska ges ut av ett förlag? Mm. Hur gick det till då? Är det som skivbolag? Är det som musikindustrin? Det hela skedde utav någon typ av misstag. Jag har skrivit en annan bok också som en självbiografi. Men det var ju mest för så här, självterapi. Det var ingenting som jag tänkte jag ska försöka ge ut. Och sen så hade jag skickat den till min tjej Maria då. Och då såg hon en ad med bokförlaget Lava som, där det stod berätta din historia. Det handlade liksom mer, de sökte folk som skrev självbiografier och så. Och hon råkade skicka in Vakna Mr. Sandman istället. Okej, och vadå, och den här, men så du har skrivit en självbiografi? Ja. Och sen du har skrivit en roman? Ja, precis. Okej. Så hon råkade skicka fel bok. Och då svarade de att de gärna vill ge ut den. Och ja, nu håller vi på att gå igenom. Alltså, men vadå, du tänkte inte den här Mr. Sandman, Vakna Mr. Sandman. Var det något du tänkte skicka eller ge ut, eller vad tänkte du? Ja, jag tänkte ju där, men jag har alltid så många projekt på gång. Mm. Jag ska ju upp och boxas också den 30 mars. Men jag har ju alltid så många projekt på gång, så för mig handlar det väl mest om att jag känner att det här har jag gjort nu, men sen det där sista man behöver faktiskt, recognition, har varit mindre, mindre prioritet. Utan jag har för velat, att musiken, du är independent, du har alltid varit independent. Mm. Eller? Har du kört skivbolag någon gång och skickat och pitchat och varit där i de här svängarna typ? Ja, länge sedan. Och, efter brandkatastrofen så blev jag erbjuden ett managementsavtal av John Ballad, om du vet vem det är. Ja, det är klart. Ja, ja. Jag gjorde en låt som hette I mina bittra ögon. Okej. Okay. Och jag sa då att jag vill att vinsten ska gå till anhöriga. Jag vill inte att man tjänar på detta. Och det ville inte de, så jag rev avtalet. Så, det är så, va? Så det var det närmsta. Ja, men John Ballard, han har hållit på länge, du vet. Men de är ju sådana, du vet. Finns det ett scoop, de ska göra den. Och så kommer du där och så bara, nej, men vi ska dela ut scoopet. Ja, exakt. Ja, men jag kände bara, det här kan jag inte liksom gå in och sko mig på något sätt. Det kändes bara fel. Ja, så jag känner än idag att jag gjorde rätt. Men jag kommer ihåg då när brandkatastrofen var. Mm. Det var ju väldigt så, men typ, skulle du göra någonting? Alltså, det var väldigt så här, nej, man får inte sko sig. Du får inte liksom, så här, göra. Vi var ju med i den här teaterpjäsen Dom. Mm. På Stadsteatern direkt efter branden. 2001 tror jag den här pjäsen sattes upp. Okay. Av Stadsteatern. Mm. Och den handlar ju tekniskt sett om branden. Det handlar inte om branden, men den har similarities. Det är en blandning mellan liksom stökiga ungdomar som tänder på en fest och en blandning mellan Medan vi faller, den franska typ. Just det. Det är lite sånt. Det är sånt. Mm. Fast i teater, det var första gången du vet, så att de touchade förort på teater på det sättet. Du vet, och så. Det var Fares, Torkel. Ja. Och det var Orten killar. Mm. Och jag och Gonzo, vi rappade i den pjäsen. Ja, just vi hade stod på varsin sida av scenen och så rappade vi. Mm. Och den här pjäsen skulle heta Branden. Du vet. Alltså, ja, men du vet, den skulle heta Branden typ.
Och vi kom ju in där och de, ja, men de ville ju ha två rappare från Hemhicklick specifikt. Mm. Eftersom vi var ju överallt under den tiden och vi hade gjort en dokumentärfilm. Mm, vi höll ju på med en dokumentärfilm. Mitt under dokumentärfilmen skedde branden. Ja. Och det tog ju över narrativet av hela grejen. Och det blev en, alltså. Ja, det är förståeligt. Ja. Så, att, så vi var in i middle of it och vi vägrade att den skulle heta Branden. Mm. Vi fick sitta med den konstnärliga ledaren och chefen för Stadsteatern och diskutera namnet på pjäsen. Typ. Ja. Vi kan inte vara med i en pjäs som heter Branden. Typ. Så de döpte den till Dom och Dom. Det är en dom eller dom. Typ, och sånt. Och så blev det så. Och vi var ju frontfigurer där. Det är jag och Gonzo på affischen. Typ. Ja, och sånt. Så jo, jag fattar, det var en grej, det var det, och jag kommer ihåg att det var känsligt liksom och sånt, och om det gick bra för dig typ, eller om det gick bra, så alltså det gick ju bra för oss efter branden just på grund av att vi var så involverade i hela den här grejen, och då var det liksom nästan så att man kan inte ja, men du vet, det var svårt att liksom ta för sig av the fame, du vet. Ja, det var något stort svart moln över hela Göteborg. Alla gick ju in i någon typ av depression. Ja. Det där var en game changer. Det där ändrade hela stadens... The Great Depression koncentrerat till bara Göteborg. Ja. Du kan tänka dig, du vet, på den tiden, eller på den tiden, Göteborg, det finns ju mycket ungdomar. Det fanns jättemycket ungdomar. Och tänkte att så många drabbade, så många anhöriga, så många som känner... Alltså vi pratar om typ så 1500 ungdomar i en... gemensam sorg, depression, alltså det var en katastrof. Ja. Jag tror ju, jag har ju en teori att det stora missbruket började där. Alltså den stora tablettmissbruket, alltså vissa av definitivt de här tunga grejerna. Att det finns, alltså det är ju en klar, liksom, det är en självklarhet att bli folk deprimerade, mår psykiskt dåligt, missbruk ökar. Jag tror att någonstans att det var en game changer, du vet, för staden. För jag kommer ihåg, alltså folk rökte hash och sånt typ på den tiden. Helt plötsligt kom ju Rohypnol, blev populärt. Ecstasy, någonstans Rohypnol. Där, Rohypnol, så, du vet, heroin. Eller heroin har väl alltid funnits. Det är mycket ecstasy, vet jag. Eller så var det kanske att vår generation var i den åldern när man började. Men jag kommer bara ihåg att min generation bara gjorde en sån dive, du vet. Ja. I knark och kriminalitet och bara misär typ och sånt. Ja, det är som sagt, det kan ha mycket med det att göra. Men samtidigt så har ju också EU just öppna gränser... gjort att narkotikan har kunnat så att säga, cirkulera mer runt i hela Europa och in i Sverige. Det är ju lite sånt med, alltså, politiken har ju gjort sin del. Ja, exakt. Och sen så måendet i ett samhälle. Det är ju två faktorer som kan definitivt ha det är ju det. Att göra med att tillgänglighet och behov. Ja. Och så är det, hur mäter du ett lands välstånd idag? Man mäter ju inte människohälsa. Alltså jag tror att det finns en sorts måttstock som man har. Det heter någonting peace. Det heter någonting. Det finns en sån, eller hur? Jag tror att Portugal är först. Ekonomi, BNP och folkhälsa. Eller och, ja, och låg kriminalitet då. Okay. Så kollar du safest countries in Europe så kommer ju Sverige inte alls bland de första. Alltså, men Portugal är ju nummer ett. Alltså, I alla fall för något år sedan. Jag vet inte om de ligger kvar. För att ekonomiskt, då, hur ligger vi där? Ekonomiskt? Ja. Sverige klarar sig rätt bra ekonomiskt. Alltså, vi är ett starkt ekonomiskt land i Europa med... Allt från Hennes och Mauritz till hela Wallenberg-koncernen. Äger vi Volvo fortfarande? Jag tror att det är amerikanerna som äger. Är det inte Kina? Är det Kina? Kina köpte Volvo för mig. Det... Du vet, innan så stod det på Volvo-reklamen Made in Sweden. Mm. Volvo Made in Sweden. Ja. Nu har de ändrat till Made by Sweden. Alltså... För att brorsan, Kina börjar ju äga ganska mycket nu. Alltså, det kan vi komma in på lite senare. För vad är det vi ska prata om idag? Vi ska gå in i detta, eller hur? Ja, precis. Vad är temat?
Ja, konspirationer och konspirationsteorier egentligen. Men är det konspirationsteorier eller är det egentligen det är korruption vi ska prata om? Igen? Korruption, precis. Korruption. Så det är ju konspirationer egentligen. Det är egentligen det riktiga begreppet för konspirationsteori är att misstänka korruption, eller hur? Precis. Och sen så har det spårat, typ. Så det har spårat och det har blivit aliens och flat earth och det har blivit alltså massa andra grejer som man... Som precis. För det här är en grej som jag ofta säger i mina typ när jag pratar på Instagram och sånt, att konspirationsteori är något positivt, men det har blivit negativt för att man har kastat in, du vet, tomtar och troll där i. Ja, fast... Tomtar och troll vättar och man har kastat in allt möjligt så här bullshit och då har man urvattnat konceptet. Mm. Och nu när du säger att en politiker typ eller en grupp människor håller på och roffar åt sig och kontrollerar, då blir du kallad konspirationsteoretiker och så blir du kopplad till människor som tror på tomtar. Ja, fast grejen är många av dessa tomtar är påhittade av till exempel CIA. Alltså? Det här är ju liksom en väldigt, väldigt vanligt fenomen. Om du kollar CIAs historia så är det någonting som de gör att ändra folkets uppfattning, till exempel om konspirationsteorier touchar för mycket sanningen, då kommer man med och tar det till sin spets. Man kommer med så här extrema saker som får till och med den nyfikna konspirationsteoretiken att säga nej. Det där blir för mycket nu. Det är det som har hänt, tror jag. Typ. Jag tror att det är det som händer med våra algoritmer idag. Låt säga att du börjar rota i en korruption, säger vi. Och du har en teori om att det konspireras, att det här är någon form av konspiration. Mm. Och helt plötsligt, du vet, så blir din feed attackerad med flat earth, lizard people, shapeshifters, månlandningsförnekade. Alltså hela rubbet bara, blir attackerat på. Precis. Din feed är bara fullt med sånt sätt. Precis. Och det är det som gör det svårt för folk som är nyfikna att förstå vad är sant. För du kanske till exempel inte tror på månlandningen. Men sen kopplas att inte tro på månlandningen, att säga att månlandningen var fake, kopplas ihop med att vara en flat earther helt plötsligt. Så då blir det att du är tyst. För att så fort du skulle säga till exempel, nej men jag tror inte att det var på riktigt. Jag tror de fejkade månlandningen. Ja, är du en sån flat earther? Eller om du säger till exempel, jag tror inte på mRNA-vaccin. För att det är obeprövat. Då är du flat earther. Då är du antingen flat earther eller foliehatt, covid-denier. Men det finns typ, jag har några... Alltså vaccinmotståndare. Den här, men grejen är, det växte väl ur den här rörelsen. Det finns ju en rörelse som heter Frihetsrörelsen. Har du talat om dem? Nej. Det är typ vaccinmotståndare. Det är en jätterolig blandning människor egentligen. Du vet? För att det är vaccinmotståndare som menar dem. Och de menar ju på att det är de har släppt det för att kontrollera oss. Du vet, de är mot vaccinpasset. Men där i så finns det alla möjliga radikala grupper. Liksom. Där hittar du vänsterradikala, där hittar du högerradikala. Du hittar alla möjliga där. Så. Allt från nazister till råkommunister. Ja, de sitter där AFA. Nu vet jag inte om AFA. Men det har blivit en sån här grej. Och jag såg på Facebook, typ så här, hur kan ni gå i samma marsch med de här nazisterna? Och hur kan ni... Och folk irriterar sig på att de här... Och jag skrev på en kommentar, jag bara, men det är lite vackert ändå. Att de här kan ha en gemensam sak och samsas. De hatar varandra annars, men... Ja. Man hittar att det gemensamma. Vi befinner oss ju i en sån... Det är jättekonstigt tid just nu. Det är jättekonstigt, men det har varit så länge. Det är bara att globaliseringen av liksom... av kommunikation har gjort att människor är mer medvetna om världspolitiken och vad som händer egentligen. Det finns så många ridåer och när man gräver djupare och djupare och djupare och djupare och djupare så ser man tydlig agenda och man ser att alla dessa som håller på med samma typ av påtryckningar
samma typ av liksom metoder, samma information, då ser du att alla dessa är kopplade till varandra. De har samma ägare. Det har blivit så, eller? Ja. Kolla här, har det blivit så för att, eller har det alltid varit så? Nej, jag tror att tidigare så var det ju, vi har ju haft stormakter som Sovjetunionen. Imperium som har bytt om varandra typ. Och så vi hade Sovjetunionen, kommunismen och Kina då med deras kommunism. Och sen så hade vi kapitalismen och kapitalisterna vann ju det kriget. Fast var det inte typ tredje riket var väl en stormakt? Typ. Ja, nu pratar du om väldigt länge sedan. Då var det ju så här, väldigt. Andra världskriget. Andra världskriget, Tyskland. Typ. Ja, det för var att ju... det är där någonstans det började. Typ, så här. De hade en gemensam typ skurk som både väst och öst ville... Det finns skilda åsikter kring det också. Alltså, ja. Berätta. Kolla här. Andra världskriget, de ville skydda sisterna. Det här kriget var ju inte ens, USA var inte ens med i det kriget. Mm. Det var ju mellan Sovjet och nazisterna. Mm. Sen kom typ USA in mot slutet och så vann de kriget. Det finns ju en väldigt vacker bild när Sovjet och USA marscherar in i Berlin med sovjetiska fanan och amerikanska fanan bredvid varandra. Precis. Och därav började kalla kriget. Mm. Vi är sams, men vi är oense. Typ. Ja. Och järnridåer hit och dit. Precis. Men redan där så hade ju kapitalismen vunnit i den bemärkningen att tack vare det här kapitalet kunde USA bli en militär stormakt och kunde därmed dominera egentligen politiken i världen. För att var kommer kapitalismen ifrån? Ideologin kapitalism? Mm. Har inte det sina rötter typ i franska revolutionen redan? Typ? Redan franska revolutionen, där har vi ju också till exempel inblandning av familjen Rothschild. Som stod då som fandade båda sidorna och lurade folket att den ena sidan ska vinna fast den andra skulle vinna. Och på så sätt, de lurade alltså folket till att investera på fel. Fanns de Rothschilds på den tiden? Ja, absolut. Vilket då var franska revolutionen? För jag kan inte dem. Är det inte 1800? Ska vi göra en Google-sök? En snabb Google-sök. Ja, det är bra att ha. Bra. Ja. Hur fan ser jag ut, mannen? Franska revolutionen. Ja. 1789 till 1799 var det. Mm. Men alltså Rothschilds har funnits väldigt länge. Det är en familj som härstammar från Europa. Jag tar gärna lite vatten, tack. Och ja, men han skickade ut sina söner runt om i hela Europa och även till USA. Ja. Så andra världskriget resulterade då i att dessa kapitalister som egentligen härstammade från Europa kunde... så att säga, det var familjen Rothschild som såg till att staten Israel, att de kunde skriva på det här att Israel kunde bli en stat och därmed Israel-Palestina-konflikten. För att kolla här, om vi ska gå tillbaks till Tyskland och Tredje riket. Mm. För att någonstans så var Hitler var ju sned över att det judiska folket hade företag och de ägde grejer och de var välbärgade. Typ. Ja. De var välbärgade. Mm. De hade det bättre än tyskarna, typ tekniskt sett. Mm. Det var en överklass. Det var kapitalisterna i landet då, men, om man säger så. För att det är det jag tänker på, Rud. För att vi har ju till exempel kapitalism. Mm. Och vi vet att judarna har alltid haft ett sinne för affärer. Mm. Ett sinne för pengar. Mm. Ett sinne för bankherravälden och sånt. Mm.
Och därav, om man är antikapitalist, man kan bli förknippad med antisemit. Men Karl Marx var också jude. Mm. Och det finns jättemånga liksom, inom från vänsterkanten som är judar som var för folk, för arbetarklass och för arbetarrörelsen. Han var ju en frimurare också. Salvador Allende var frimurare, tydligen. Mm. Alltså, och grejen är, det här pratade vi om i förra podden med Zlatko. Att, jag tror att frimureri, det finns hemliga grupper. Alltså, vi hade kunnat starta en hemlig grupp och ha en secret agenda, och den behöver inte vara kapitalistisk för det, typ. Ja, skillnaden är att vi äger inte 88% av hela världens. Men Karl Marx ägde han GDP någonting. Av de 500 största företagen i världen ägs inte av oss. Nej, men jag menar med Karl Marx. Det är då Marx, det börjar bli farligt. Karl Marx var ju antikapitalist. Ja, det var han. Och så, om du tänker nu, om han är med i en frimurargrupp, vilket skulle det vara i sådana fall? Typ? Nej, alltså. Och vad skulle den agendan vara i sådana fall om han är antikapitalist? Alltså, eller? Det finns ju... Jag har inte supergrävt i detta, men det finns ju liksom texter, poesi som han har skrivit som är extremt satanistiska, till exempel. Oh. Som man kan vem, läsa. Karl Marx? Karl Marx, ja. Och sen så har du liksom, ja, jag tror jag läst någonstans att han var frimurare. Jag tror också det. Alltså jag tror att under en period så var det lätt att vara frimurare. Alltså så. Jag tror inte att frimureri i sig är någonting som är hemskt. Det finns hemliga grupper, men när du kan ha alltså en kriminell organisation, typ La Cosa Nostra, typ, det är egentligen också en frimurare. Ett koncept, Hells Angels, de har kopierat Odd Fellows, frimureri... Mm. Eller vilken sekt som helst egentligen. Tekniskt sett en hemlig, eller typ en secret society och så. Ja. Sen är det ju baserat på vad som sker inom, vad agendan är, om precis. De gör det ond eller god. Mm. Och därför jag tänker så här, för Karl Marx och de här... Och det här med du säger med satanism, de tror ju inte på Gud. Nej, alltså de säger ju religion är ju folkets opium. Så de är anti typ och så. Och sen så finns det den här varianten av satanism som är egentligen allting som inte är kristet och enligt de abrahamiska liksom common narratives är ju satanism typ. Så vi i Sydamerika, vi är ju satanister egentligen, för vi tror ju på jorden och solen och månen och jorden och vi pratar med stenar. Ja, exakt. Du vet, och manifestation och du vet, alla de här grejerna, du vet, det är satanism du vet. Fattar. Ja, exakt. Pratar du med en uberkristen person så, you need man, Jesus. Jag behöver bli döpt 10 gånger om och så. Ja. Nej, men så att jag tror att för ett tag sedan i alla fall, då var det ideologiernas krig. Mm. Det var ju liksom kommunismen egentligen mot kapitalismen. Oh. Hitler ansågs ju också vara kommunist. Men han var ju socialnationalist. Alltså han var ju, för det är en rörelse som är intressant egentligen. För kolla här, i de här 60-80 åren som har gått så har vi alla lärt oss att... nazismen är total, alltså du vet, the root of all evil. Det är bara liksom, det finns det är bara hemskhet. Och jag är ju sån här sudsuare som jag är, du vet. Du vet, allt motstånd, du vet, jag går in i deras mamma, du vet. Jag går in och kollar exakt vad som är funtat. De var ju någon form av socialist. De är ju antikapitalister. Nazismen. Ja. Och de här tendenserna börjar komma tillbaka nu. Mm. Alltså den kanske typ i en annan skepnad, i en annan kostym. Mm. Men den håller på att komma tillbaka via de här, vad heter de, ultraliberala, vad heter de, anarkoliberal, libertarianerna. Mm. Vi har ju här i Sverige ett parti, Medborgerlig Samling. Nu säger inte jag att de är nazism. Så, men den här antikapitalistiska högerextrema, alltså så, det är lite förvirrat. Att den börjar komma tillbaks. Jag tror inte det är ett... Javier Milei i Argentina, har du sett han? Nej. Har du inte sett han, brorsan? Vad är det med honom? De har ju fått en ny president i Argentina. Okay. Han heter Javier Milei. Mm.
Han är alltså typ han är, jag tror att han är typ en reinkarnation av Hitler. Alltså. Fast han är jude. Alltså, okej. Okay. Han är helt sanslös. Han har ju gått ut. Han bara alla vänsterhorungar ska ut. Alltså du vet han pratar så. Och du vet argentinare, de är väldigt fulla i munnen, du vet. Okay. Vi sydamerikaner är fulla i munnen av natur. Och han har blivit verkligen, han är Donald Trump, han är Bolsonaro, han är alla de här sjuka. Kombinerat. Han är alla jätte, du vet. Han har de här Hitlerögonen, han är manisk. Och han ser såna sjuka grejer liksom. Han ser jättesjuka grejer. Mm. Samtidigt som han är jätteantikapitalist, antibank, antistat. Mm. Han ser ju på sitt, det här talet när han ska bli president. Mm. Staten, jag drar det på genom mina ballar, era horungar. Och så, alltså, så pratar han nu. Shit, alltså. Och han är president nu. Ja, det är och, det som krävs antar jag. Och grejen är att folket gillar han. Mm. Folket har röstat honom och han har vunnit med alltså, ganska stor marginal. Mm. I alla de moderna valen, man vinner ju med någon procent, någon halv procent. Alltså, det är de marginalerna vi jobbar med. Ja. Han har vunnit tror jag med 4%. Han är väldigt karismatisk kan jag tänka mig. Alltså, jag vet inte om jag skulle säga att han är karismatisk. Han ser ut som djävulen. Ja. Han ser ut som djävulen, han har sådana polisonger. Han ser ut som han är tagit en seriefigur från 70-talet. Och så är han helt sjuk. Han har inga gränser. Han pratar helt konstigt. Han är för att man ska göra mer orgis, men han förbjuder abort. Jag måste kolla på en bild på honom. Alltså, du måste ta fram det. Jag ska lägga här video. Javier Milane. Alltså, du måste höra han, mannen. Javier Milane. Hur ser han ut? Jaha. Han ser ut som en actionfigur från 70-talsfilmer. Hijo de puta, ahí tienen. Las pelotas voy a pedir estado. El estado metete en el orto, la concha puta de tu madre. Brorsan, han måste hitta den här när... Han är väldigt intensiv alltså, i sättet han pratar. Så att, nej, han är helt brutal. Jag ska lägga den, jag la ut den här om dagen. Den är skitrolig. Ja, gör så. Bara loss på alla. ¿Sabes qué? Me lo paso por el orto el Estado. Tomá! ¿Sabes qué es esto, hijo de... ¡Para! ¿Sabes qué es? La bandera anarcocapitalista. ¿Sí? La bandera de los liberales libertarios. El amarillo tiene que ver con la capacidad de generar riqueza. Es decir, el oro. ¿Sí? Och det roliga är att han kallar sig anarkokapitalist. Mm. Så han har typ den här anarkistiska liksom. För det finns ju vänsteranarki och så finns det den här. Mm. Han har tagit flaggan, anarkistflaggan, du vet. Det är svart, halvsvart. Ja. Fast den ena är guld. Och han bara, det här är guldet. Och det här är vi anarkister. Han är mot staten. Han ska ta bort alla myndigheter. Mm. Det finns ju en annan video när han bara, det här ska bort, skolmyndigheten bort, hälsovårdsmyndigheten bort. Han bara, alla myndigheter ska bort, vad ska vara myndigheter för? Du vet? Alltså, han är, och så frågar man, men de fattiga då, hur ska de fattiga klara sig? De kan sälja sin organ. Du kan leva mycket bra med en njure och en lunga. Helt sjukt. Ja, helt sinnessjukt. Och folk röstar på han. Och du vet, de är i en situation där det är fattigt, det är utsatt. Mm. Och de väljer en sån här kille av, jag tror att man väljer de här av avsaknad av någonting konkret. Typ. Och så kommer en som pratar som dem, Horungi och hans mamma. Ja. Och så han ska rösta på det. Men om vi går tillbaka lite till det här med Tyskland och andra världskriget. Så vad som hände egentligen, alltså de flesta vet väl att presidenten i USA har väldigt lite att säga till om. Det är Federal Reserve som har det sista ordet. Ja. Och det är framförallt ett privat företag. Ja, acts of Rockefeller, the Rothschilds och så vidare. Alltså är det så? Ja. Och the Rothschilds äger också alla centralbanker i hela världen. Jag tror det är bara ett par länder som inte har som inte acts of Rothschild. Så att USAs makt egentligen är ju bakom ekonomin. Och ekonomin är ju i händerna på få familjer. Ja.
Vilket innebär att intressen med, när det gäller krig, så brukar man se det som ett land attackerar ett land. Men det landet är styrt av ett fåtal människor. Så vad vi egentligen ser, det är ett gäng familjer som krigar om makten. Och då har vi den här ideologiska, liksom blev att kapitalismen vann. Kommunismen såg att det här är sättet att växa. De började mer med bli mer kapitalistiska, både Kina och Ryssland. Det är jättesjukt. Vilket har gjort dem nu till att de har växt i makt. Men de här, för det här jag har sagt hela tiden. Vi lever i en demokrati, vi har haft demokrati i 100 år. Fast tekniskt sett, vi har inte haft demokrati. För att den här demokratin är egentligen en oligarki i en demokratisk förskepnad. Ja. För det är några, som du säger, det är några få ut. Och oligarki betyder rule of the few eller något. Typ. Så det är några få som styr. Mm. Och den styrs ekonomiskt. Och tekniskt sett demokratin. Ja, men typ tekniskt sett demokratin. Alla västländer har demokrati. Mm. Och väst är... vad ska man säga? Vi lever under amerikanska imperiet, låt säga. Mm. Ja, men typ så. Det är fortfarande ett imperie som har varit ett imperie. Mm. Ja, men typ ekonomiskt imperie. Mm. Att man går in och man köper upp länder, man ger lån, man tar höga räntor. Mm. Alla världens resurser finns på södra halvklotet. Mm. Och det är de fattigaste länderna i världen, södra halvklotet. Och det är ju... fördelningen typ så tekniskt sett. Men hur är det då med Kina, Ryssland, Indien, alla BRICS-länder, alla länder som är odemokratiska men är anti-väst? Och Rothschild och de här banker, herravälden, Rockefeller, de har ingen makt där, eller har de det? Ja, det är det jag vill komma in på. Det är ju just det här att är de med på när det? Du säger Indien så har du ju, vet du vem Vandana Shiva är? Nej. En kvinna då som en indisk kvinna som har skrivit böcker. Och hon skriver ju om hur Bill Gates köper upp all agrikultur. Och han är också USAs största markägare nu. Är han största markägare? Ja. Vad äger han för mark? Han äger odlingsmarker. Okej. Okay. Och, GMO eller? Man får kolla, jag vill inte säga någonting jag inte riktigt är hundra på. Men man kan kolla, men det handlar om alltså information som han köper upp. De försökte ju till och med ta patent för vatten, Rockefeller. Ja. Så att Indien har ju länge varit koloniserat av väst. Och de här riskkapitalisterna som då styr egentligen hela västvärlden. Kina i alla fall blir en stormakt nu. Och var du än kollar, i vilket land du än kollar, politiken, du pratar om demokrati. De som är valda, de har ett gäng företag, industrier snarare. Vapenindustrin, medicin, vård, och så, du har underhållning, du har nyheter, försäkring. Det finns vissa industrier som dominerar och då även, vad ska man säga, sponsrar politiker som vinner. Så är det demokrati eller är det egentligen att... vår politik styrs egentligen av lobbyism. Det är lobbyism. Så är det egentligen, är det demokrati och är det egentligen ett land eller är det egentligen institutioner som driver ett land? Man ser att Wallenberg styr här i Sverige till exempel, äger 10% av all svensk GDP. Så vad skulle jag säga med det? Just det. Så om du kollar i Kina då. Samma sak där. Kollar du Bofors. Samma sak där. Du kommer hitta top shareholders. Kommer alltid vara. Bland de topp 5, 10 högst. Så kommer du alltid hitta Vanguard Group. Du kommer alltid i Sverige hitta, också? I Sverige. Bofors till exempel. Har... top shareholders, Vanguard. Det är så? Ja.
State Street. Men vad räknas med top shareholder? För de släpper de mer än 50% av bolaget? Nej, eller? Det betyder att de har flest, bland de flesta okay. andelarna. Alltså mest funkar, att säga till dem då hur i företaget. Hur funkar det i ett sånt aktiebolag med shareholders? Den som har mest aktier, har den mer rösträtt då eller? Eller mer... Ja, exakt. Det är exakt så det funkar. De har mest att säga till om helt enkelt. De äger flest andelar i företaget. De bestämmer riktning, de bestämmer agenda, de bestämmer mål. Självklart tillsammans med de andra, men de dominerar ju i beslutstagandet. Och sen, kollar man topp vapentillverkare i USA. Då har du Gammen någonting, en annan heter, jag kommer inte ihåg namnen. Top shareholders, samma företag. Bofors i Sverige, top shareholders, samma företag. Kollar du nu i Kina då, till exempel. De största företagen i Kina. De största företagen i Kina. Som är, tror jag hade skrivit upp, det är mindre viktigt nu vad den heter. Men typ... Tencent heter de ju, Alibaba har vi. Top shareholders, Vanguard Group, State Street och BlackRock. Och BlackRock. Men vad är detta för bolag? Vad är deras syfte? Alltså själva, för det typ, alltså vad är det för bolag? Är det holdingbolag eller vad är det de gör? Det är ju investmentsbolag, det är managementsbolag, de är riskkapitalister. Och det sjuka är att alla tre största managementsbolag har samma top shareholders. Alltså vi pratar om... Och de äger varandra, va? Samma familj, ja, som äger... Ja, ju mer man gräver, desto sjukare blir det. Och grejen är, och vad minnar detta ut? Detta minnar ut till att det är några... Det är de här familjerna. Vilka familjer pratar vi om? Vi pratar om ett gäng familjer som alla råkar vara zionister. Och har varit de här, vad ska man säga, toppaktörerna i världsekonomin. Allt styrs via dem. Du har World Economic Forum. Du har The Economist som är världens största ekonomiska nyhets. Ja. Du har WHO. Världshälsoorganisationen. Ja. Du har NATO. Okej. Okay. Vi pratar inte längre om ett... land och dess makt. Vi pratar alltså om en oligarki där man äger 88% av de största företagen i hela världen. S&P 500. Oh, ja. Och det är utspritt över hela världen. Så du är inte längre USA eller Kina. Du äger politikerna i Kina, du äger politikerna i USA. Och nu kommer vi till hur allt detta ser ut då. Om man zoomar... Shit, mannen. Ja, det är helt sjukt, ja. Det är helt sjukt. Men vad händer med den här informationen? För det här är offentlig information. Allt är offentligt. Ja. Okej, okay, och är det någon som reagerar mot detta? Är det någon som... Eller typ, hur funkar du det? Du har ju en extremt mäktig mobb. Mm. Det är vad vi pratar om, alltså. Och de, eftersom de äger all media, de är top shareholders i allt du kan tänka dig, Nike, Hennes & Mauritz, Coca-Cola, McDonald's, YouTube, Google, allt YouTube, exakt, precis. Okay. Och när man märker att de dominerar så mycket av ens liv, Då förstår man hur otroligt farligt det är med den här makten som har centraliserats till några familjers intressen att dominera. Men kolla här. Är detta nytt eller hur länge har det sett ut så här? Det har nog alltid sett ut så här. Hur länge sedan då? Typ om vi ska gå tillbaka. Var det franska revolutionen? Var det andra världskriget? Jag tror vi kan gå tillbaka hur långt tillbaka som helst. Det har bara ändrat skepnad. Romarna, eller? Är vi där ute och vi har ju alltid varit så här att vi har ju alltid invaderat andra länder och tagit över och byggt imperium. Men nu ser det inte det ut.
politiken ser inte längre ut så. Eftersom du är top shareholder i de toppbeslutarna i ett land och top shareholder i ett annat land. Du bryr dig inte längre om kriget emellan på så sätt. Du vill kontrollera. Och till exempel, nu märker man ju att den här agendan de har 2030 som NATO har då. Är det NATO eller vilka är det som har det väl? Det är många som har gått ihop nu. Typ Världshälsoorganisationen, ekonomik, NATO. Forum och alla. Ja. Men de här Agenda 2030, typ, om man bara går igenom de här punkterna, som, alltså målen som man har satt. Mm. Är inte det bra mål? Typ, det är ju vissa miljömål, vissa, alltså typ att försöka eliminera fattigdom till 2030, jag menar, det är ju bra mål. Jag tror inte att de som är ansvariga för världens obalanser fattigdom. Och fattigdom är de rätta personerna att rädda folk ur fattigdom. om jag ska vara ärlig. Jag tror det är fel personer. Och... Fast alltså, jag tror att de här Agenda 2030 och World Economic Forum, de har, jag tror att de, det här är min teori i alla fall, jag tror att de har fattat att det är bara de som kan vända på detta. De äger hela världen. De måste kunna göra någonting. Mm. Du äger allting, kan inte göra någonting. Mm. Och då har de samlat typ alla de här institutionerna och personerna, inflytelserika personerna, och ska reda ut det. Och det enda sättet de kan reda ut det är typ att vi kan vända detta, men någon måste tjäna på det. Mm. Annars kommer de aldrig med på båten. Mm. Och då har de säkert gjort någon skev fördelning, typ så här. Okej, men vi kanske måste omfördela lite. Mm. Så att vi eliminerar fattigdomen där, vi får ner avgasarna här och kanske lite mer grönska här. Och du tjänar på det, jag tjänar på det och han tjänar på det. Om de tjänar på det så kanske det är möjligt, än att det är en kapprustning på att bara hova in och bara urholka planeten, liksom, typ. Fast jag tror ju inte på dem. Jag tror ju inte på dem. Jag tror ju inte på allt de skriver. Är ju bara sken av vad de har ju andra motiv bakom. Det är ju så det har blivit nu också, typ, alltså med åren, man litar ju inte på, alltså typ om en politiker säger någonting, om media säger någonting, de är människorna som vi ska lita på. De är förtroendevalda. Vi har förlitat oss att de ska ta hand om oss. När de ljuger för oss, då tror jag typ att alltså hela strukturen som samhället är byggt på alltså typ rasar samman och får skakiga ben. Till exempel just Agenda 2030, just den här grejen att de vill skapa en mer hållbar miljö och så vidare. Mm. Om du kollar på WHO:s senaste, om man säger, de har kommit med ett förslag, och det kommer antagligen bli så att även Sverige skriver under det här förslaget, att de ska få total kontroll över krissituationer, vilket innebär att de kan när som helst kan de säga, det här är krisen, det kan vara miljö, det kan vara virus, det kan vara vad som helst. Det här är krisen, eller terrorism, det kan vara vad fan som helst. Det här är krisen, det här är the measures, det här är hur vi ska bekämpa det här. Just det. Och deras metoder är ju, om man går in och läser, att de får censurera folk som säger saker som skulle vara mot the government's intresse. Ja. Det blir en diktatur. Vad kallas detta då? Är det demokratisk diktatur? Alltså vi håller ju på och upplever hur kapitalismen har tagits till sin spets. Demokratin. Jag skulle säga kapitalismen, det började med liksom att alla ville ha en del av kakan och fri marknad och hela det här. Men vad händer när pengarna till slut hamnar hos några familjer? Det är inte längre, det har ju gått från kapitalism till att bli diktatur. Ja. Ekonomisk diktatur. Och där, för att komma tillbaka till... Ja. Om jag bara får flika in en grej, förlåt, jag pratar väldigt mycket nu, jag vet det. Nej, du är här för att prata. Ja. Men
Och just det gör att dessa få familjer skulle tjäna på ett system som Kinas just nu. För att de vill ha mer kontroll, de vill ha mer övervakning, de är rädda. Det är uppror överallt. Covid dödade alla uppror och nu börjar de komma tillbaka igen. Så att jag personligen tror att USA kommer att kollapsa och det kommer vara planerat. Alltså, och de offrar den typ, eller? Jag tror att de vill... USA just nu, befolkningen är det största hotet mot den här agendan. Yeah. Det är det amerikanska folket. De är beväpnade. De är för freedom! Yeah. De motsätter sig en eventuell transformation till att bli mer som Kina. Så vad kommer de behöva göra? De kommer behöva splittra folket. Det enda sättet jag kan tänka mig att vi kommer snart bevittna en civil war, alltså. Inbördeskrig. Mellan? Inbördeskrig. Mellan vilka parter? Jag tror att det kommer vara mellan... vi pratar om högerextrema och sådana som... Och nu har det ju blivit väldigt så här, ja, exakt. Det är inte bara nazister eller högerextrema, utan det har blivit en klump av folk som... För det är emot globalismen. För det var det jag tänkte återkomma till den här så kallade frihetsrörelsen och till de här Javier Milei och de här ultralibertarianer. För det, vet du hur jag kom in på detta? Jag kom in på detta för att jag tyckte, hur kan liberal och libertarian typ vara höger? Alltså typ så här, i min semantiska värld, så för mig betyder frihet. Mm. Libertarian, du ska vilja vara för frihet och hur kan de vara höger? Så jag gick in i och rotade igenom det. Mm. Och tekniskt sett vad de här grupperna menar, de menar på att den demokratin vi har idag är som du säger korrumperad. Och att den är, och att kapitalismen och demokratin är en skurk, vilket vi är ju från vänsterkanten. Jag kommer ju från extrem vänster, alltså så. Och jag har rört mig lite in mot mitten nu och sånt och sånt. Och så. Jag har typ, till och med gått så långt att jag har lagt en röst på Socialdemokraterna när senast kommunalt. Ja, jag har alltid varit anarkist. Så det... Nej, men i alla fall. Rå anarkist. Och då kommer ju den här rörelsen är anti... kapitalism, anti-etablissemang, vilket jag kan sympatisera med till viss del. Mm. Men de har en högerextrem en högerextrem touch. Jag tror snarare att det är en högerextrem stämpel de har fått. Bara för att många av dem är högerextrema så har ju hela den här gruppen fått den här stämpeln. Ja. Men de är ju vi snackar om liksom 10% kanske av hela den här gruppen världen över som skulle vara högerextrema. För att kolla nu till exempel Donald Trump nu när han stormar Kapitolium och såna här grejer. Det är ju de människorna som röstar på honom. Mm. Det är ju de här, och sen så har det blivit, alltså det är ju rena komedin. Det är ju riktig komedin vi pratar om. Vi pratar om att från min perspektiv, från min världsbild, de här två amerikanska partierna, republikaner och demokrater, att ens ha mage och kalla det, alltså hänger du med, demokrater idag räknas som vänster, de kallar dem för left wings. Mm. Hallå, vi pratar om kapitalismens mecka här. Vi pratar om så långt bort från vänster du kan komma. Och de kallar för vänster. Det betyder att hela temperaturen rör sig dit. Och nu pratar man, ju typ som att det här höger, alltså höger, läggt extra åt höger är det normala. Alltså vi har flyttat oss åt det hållet. Ja, alltså det har ju blivit så. Och som sagt, ideologier är ju fluid. Någonting har ju en viss karaktär och sen utefter hur det formas vidare kan det passa bättre i ett annat fack. Helt plötsligt, det var råkapitalism som helt plötsligt tjänar på kommunism. Ja, och det... Så då börjar man
köra hela den här grejen och vända hela atmosfären mer åt vänster, för att nu vill vi ha såna lagar som går igenom, som bara vänstern kan få igenom, som högern inte skulle få röster för. Så det är så väldigt mycket manipulation, alltså, manipulation av befolkningen och hur vi tänker. Brorsan, kan vi ta en paus? Vi måste fortsätta på, vi är på hur vi ska få tillbaka demokratin och vad demokrati är. För att jag tror folk har tappat vad demokrati är. Det tror jag också. Folk tror ju bokstavligen att demokrati är den här kapitalismen som vi har och att det här är World Economic Forum. Och tekniskt sett så är det inte så. Vi kommer tillbaka, jag ska bara hämta en matte. Absolut. Jag blev sugen på det. Yes, exakt. Och jag ville ha den här, brorsan. Det här är matte. Har du smakat på den någon gång? Du har pratat om det. Ja, just det, jag dricker ju den. Riktigt bra. Ja, men det är typ. Och den här är med ingefära. Healthy shit, som man säger. Någon borde sponsra mig här. Någon, jag ska inte name droppa här, men ja, fan, man kanske skulle reach out till de här. Det finns svenska företag som säljer matte. Asså? Ja. Skicka några påsar hit. Var var vi någonstans, brorsan? Demokrati. Vi var på... Eller sken av en demokrati. Att den här fria marknaden, kapitalismen, leder till en oligarki. Mm. Och att de här högerextrema kallar sig frihetskämpar. För de kämpar mot kapitalismen. Ja. Och då kommer min fråga här. Var faller vi in i bilden? För vi kommer ju från en tid, alltså 90-talet... Och de för, alltså typ millennieskiftet, du vet, EU-kravallar. Alltså, vi kommer ju från en tid av vänsterrörelse. Ja, vi kommer av en tid av syndikalism. Vi kommer av anarki. Alltså precis. Så. Mm. Och nu så finns det den här extrema gruppen som jag känner lite att de säger ju samma grej som vi har sagt alla år. Ja, det är alltså, därför det är... Vi har gemensam fiende, fast... Mm. Om nu typ kapitalismen är i mitten så attackeras de från vänster och från höger. Ja, precis. Så kan man säga. Men vänstern har ju kapats lite av globalismen. Och globalismen är ju agendan, så att säga, vi pratar om. Och återigen, det är tre... Vad är globalism? Globalism är ju en värld under samma lag, samma polis, samma valuta. Så det är egentligen kommunismens mål. Ja, för det är väl internationalism mål. Är ju kommunismens mål. Men här har vi ju alltså kapitalism som agerar världsstat. Ja. Globalism är ju kapitalism och kommunism i ett. Då är det kapitalismen, eller de som sitter på kapitalet då, som kommer ha den nya ordningen, kommer vara under dem och deras intresse. För att du vet att i början när jag fick höra, du vet, New World Order och sånt, vet, och så, alla konspirationsteorier runt det. Men sen så tänkte jag i mitt huvud, typ när jag var runt 20, 22, 20, så tänkte jag, men vadå, inte det bra typ att världen är enad och är en? Mm. Alltså att vi är en nation, när vi är massa olika nationer och håller på. Jag skulle ha sagt ja om världen skulle vara styrd av folket. Och tyvärr funkar ju inte globalism på det sättet, utan det är mindre samhällen som har visat sig funka bäst när det kommer till demokrati. Så fort en institution of power blir för stor, så kommer intressen, särintressen, egenintressen, och korrumperar hela den institutionen. Kapar den helt enkelt, vilket är det som har det hänt. Som har hänt. För att då kommer vi till det här, vi skulle komma in och pausa. Demokrati då, brorsan. Vad är demokrati? För att folk har fel uppfattning av demokrati och det stör mig. Ja, demokrati är ju numera en produkt. Det är inte längre... Det har blivit. Det har blivit en produkt. Och vad har det varit? Alltså är det... För att tekniskt sett man en... När jag uttrycker mig... om att väst och den officiella demokratin som vi har idag, att den är fake, att den inte är... Då räknas jag som odemokratisk och så.
Och du vet, jag försöker ändå, jag vill ändå, alltså, typ, alltså demokratin, idén om att alla får vara med och bestämma. Idén, mm. du vet, någonstans måste man försvara idén av mm. den. För som sagt, jag måste ändå dementera, jag kommer ju från en vänsterkant, mm. odemokratisk. Mm. Och under ganska många år, jag kände att vad fan ska du... Alltså, folk ska inte ha någonting att säga till om. Nej, vi ska säga vad som är bra för ja. Dig och du ska vara accepterad, du vet. Fan, och jag kommer ifrån, vi kommer från högerextrema diktaturer i mm. Sydamerika. Vi kommer med som vänsteranda. Ja. Vi kommer till ett kapitalistiskt system där mm. vi anser liksom man gjorde. Mm. Men om vi hade växt upp i Kina till exempel, i Nordkorea. Mm. Jag vet inte, hade du varit vänster i Nordkorea? Alltså grejen är att man ser ju tydligt att sådana som har lidit mest av till exempel kommunismen, många Balkanländer till exempel, de är ju högerextrema ja. På grund av det. Men det är ju bara för att rädslan mot det här hotet ja. Har fast jag tror att, format till att... Ja, alltså typ om du lever i ett land ja. Om du lever i ett land som tekniskt sett, alltså det spelar ingen roll vilket typ av kontroll det är. Mm. För att någonstans så kommer ju kommunismen, socialismen och alltså så, det kommer ju från att du ska ha det bra. Mm. Vi ser till så att du har allt vad du behöver. Mm. Men tekniskt sett, du sitter där och tänker, mannen, jag vill ha mer. Mm. Och därav blir det, vadå, du får din mat, du får det du ska ha, mm. du har allt vad du behöver, men mm. du vill ha mer. Precis, det är det kollektiva välmåendet och sen versus individuell frihet. Och sen om du kollar på Kuba till exempel, när du, mm. ett land som är blockerat, mm. om av det lilla som landet kan skapa så ska det fördelas lika. Det betyder att alla får jättelite. Mm. Och då är de missnöjda över det. Så mm. tekniskt sett, brorsan, ingen av de här ideologierna har ju någonsin funkat. Nej. Alltså i praktiskt. Och sen så har vi det som har funkat. Kina har funkat. Mm. Och vad hände i Kina till exempel? Du vet, jag vet inte. Är det vänster? Du menar på senaste? Ja, men alltså typ... Kina är ju en kommuniststat. Ja. Men det är ju, hur mycket... Alltså... Jag skulle inte vilja kalla det för kommuniststat. Alltså det är officiellt en kommuniststat. Kina har producerat flest miljardärer i världen. Men det är det jag menar. Tekniskt sett, mm. Kina är ett lyckat socialistiskt system. Mm. Och vad hände på vägen typ? Alltså det är ju handel, export. Det är ju att de har tagit stora roller i världen inom ekonomi. Hjälp till att bygga upp Afrika. Självklart finns det egna intressen där. Ja, men tekniskt sett, det är ju ett imperium precis som de andra. Ja. Fast det är ett ekonomiskt imperium. Man har ja. Tagit Kongo, man har tagit vissa länder. Man har kört in infrastrukturen där. Precis, investerat mycket i Europa och i USA. Många amerikanska företag har flyttat till Kina för att där kan man... Och det är där som är grejen. Kapitalismen funkade bättre än kommunismen. Men... kommunismen blandat med kapitalismen gjorde att man kunde kontrollera folket samtidigt få ekonomisk tillväxt då. Så vad hände nu med kapitalisterna som vann från början när det är en ny modell som håller på att växa fram som funkar bättre? Här är det hela tiden val och folk vill ha saker att säga till om i USA. Där är det liksom, du gör som vi säger. Mm. Och då tar det inte massa år att få igenom tillstånd för att få igenom förslag. Och så säger de att det här sjukhuset ska byggas. Den är färdig på 10 timmar. Till exempel. Vilket gör att deras ekonomiska kapitalmakt, alltså hur snabbt de kan göra saker... gör ju att de håller på att gå om USA. Och då kommer vi tillbaka till de här 3 största investmentsbolagen i världen som då har spritt ut sig så pass mycket att de finns nu över hela världen. De äger liksom det mesta inflytandet i de flesta länder i världen som ägs då av dessa familjer.
som också är contributor säger man, till just allt från NATO till Världshälsoorganisationen, World Economic Forum. Och dessa är ju maktinstitutioner. NATO blev ju till för att kriga mot kommunismen. Mm. Efter kommunismens fall har alla frågat varför finns NATO kvar? Varför bara fortsätter de växa? Varför är det fler och fler länder? Och då har de ju ändrat inriktning från att de var att de skulle stå emot kommunismen till att det här Agenda 2030 är deras nya mål. Och då vi snackar om globalism, alltså vi pratar om att... Men vad kan det ske att de här stora bolagen, familjerna eller kalla det vad du vill, de här de som kontrollerar världsekonomin, att de bara säger we work with China now? Jo, exakt så. Och det är det som kommer hända typ, eller att det är det som... Jag tror så här. Alltså, när du är en institution som fungerar som ett företag, du drivs av vinst och tillvägagångssättet för att få vinsten är problemlösning. Och då måste du skapa problem. Exakt. Vad är det för problem NATO måste lösa? Krig, terrorattentat, oordning. Så vad de måste göra är att ge oss problemet. Problemet måste vara eminent. Det måste existera för att de ska kunna existera. För att de ska kunna lösa problemet. Men frågan är, vad gör du om du löser ett problem och din roll är klar? Det kommer aldrig bli fred på jorden. Exakt. Så istället för att jobba med problemlösning så pratar vi nu om att de jobbar med problemunderhållning. De underhåller problemet för det måste fortsätta existera. Är man top shareholders av alla vapentillverkare i hela världen så måste du ha krig. Men brorsan, för det är där vinsten kommer ifrån. Och då kommer vi till detta. Alltså, vad är själva målet med detta? Alltså kolla här, om de ändå äger 80% av världen, vad är själva målet? Är det att äga de andra 10? Det är det målet alltid har varit. Det är total domination. Vi människor har alltid strävat efter total domination. Okej, men sen då, när det finns en total domination? Jag känner att det är redan en total domination. Vad är det som inte domineras av... Det är ju inte det, eftersom människor gör uppror. Jo, fast kom igen, du vet. De här frihetsrörelsen, man skrattade åt dem när de gick runt i Avenyn. Ja. Och tyckte att, du vet, vaccin och allt det här. Du vet, folk skrattade, man tyckte det var kul. De här små upproren som görs, storma Kapitolium, alltså det är inga riktiga, du vet. Alltså vi pratar riktigt, du vet, armed revolution. Så är det ju... Du vet, gå med sina skyltar iklädda i vikingakostymer och storma, alltså, förstår du? Men grejen är, för att de ska komma till nästa steg. Nästa steg är ju globaliseringen, vilket gör det lättare för dem att under ett styre kunna styra hela världen. Och det finns ingen som sätter sig emot. Just nu är det ju liksom... Jo, men kolla här. Om nu vi säger låter dem styra hela världen, vad är det som kan vara scenarios? Scenarios, det är ju som Kina. Det är total kontroll av allt du gör. Social credit. Det har vi redan. Social credit har vi inte score. Redan det? Typ. Du kan inte röra dig härifrån någonstans. Om, låt säga att härifrån du råkar ut för någonting, så kan man spåra med kameror på stan, bussar, taxibilar, vart du har varit i typ 12 timmar bakåt. Ja, men nu pratar vi om alltså att ditt fordon stängs av och kör till sidan om du inte... Så som Elon Musk gjorde på oligarkerna. Alltså? Han stängde av deras Teslor. Jaså? Häftigt. Nej, men vi pratar om alltså nästa steg där ditt bankkort funkar inte helt plötsligt om du har missat någon räkning eller om du har... De totalt kontrollerar varje aspekt av ditt liv. Jag har vänner som bor i Dubai. De älskar det livet. Mm. Du, det är röd gubbe och du står där och det är röd gubbe. Mm. Typ.
Och jag bara, det är så här man lyder, typ så. Vi har inget val. Ja, exakt. Här är det ordning och reda. Ja. Du kan lägga din plånbok på gatan och komma tillbaka dagen efter. Du har sett, det finns massa såna här videos. Du kan lägga din väska på ett torg och komma tillbaka dagen efter. Och det där är ingen kommentar. Mm. För att där har du verkligen, och jag vet inte vilka straff de har, men jag tror de har inhumana... Ja. Så du vet att om du gör någonting där, då det heads off. Exakt. Ja, det är illa om vi kommer till den graden av konsumtion. Men kolla här. För det här är en annan grej som jag hypotetiskt, eller brukar alltid, du vet, spåna iväg i tankar. Mm. Kan människor hantera frihet? Vad hade vi gjort med friheten? Frågan för är inte om människor kan hantera frihet eller inte. Frågan är, bör människor vara fria? De bör vara fria. Exakt. De bör vara fria, 100%. 100%. Men detta ledde ju till det här nu. För att tekniskt sett någonstans när Napoleon och de, alltså typ mot, vad var det, mot adeln, mot kungafamiljerna, det var ju en revolution. Mm. Det var ju för frihet. Mm. Det var den tidens frihet. Mm. Och sen så ledde det till någonting annat. Mm. Och då gjorde man revolt för frihet mot det som... Och någonstans... the free world kallas ju väst. Mm. The free world, det fria. Vi har röst, vi får rösta. Ja, vi har inflytande. Ja. Vi får engagera oss politiskt. Vi får demonstrera, vi har religionsfrihet. Vi har jättemånga som typ så här... Mm. Vi är ju the land of the free... Mm. Och med den här friheten, vad har vi gjort? Vi har skapat, för att tekniskt sett någonstans, även om kanske våra röst är typ en fis i vattnet, vi röstar, vi går. Men någonstans vill vi ju ha de här totalitära, vi röstar ju, folk röstar ju nu på totalitära. Och det här fria, det demokratiska har blivit kapat av det globalistiska. Mm. Och någonstans tekniskt sett, vart tog det fria vägen? Du vet? Ja. Jag tror ju att vi blir extremt manipulerade till en grad... Kolla vilken tv vi har. Ja, exakt. Programmerade till att tro att vi behöver den typen av ordning. Och det är genom att de skapar rädsla hela tiden. Inom oss. Och konflikter mellan oss. Konflikter mellan oss. Divide and conquer. Divide and conquer, divide precis. And conquer. Man måste förstå att de flesta problem i världen just nu, ekonomiska och politiska problem, är inte folkets krig. Det är makthavarnas krig. Folket är bara de som faller offer för det. Ja. Och till exempel just nu, Israel, Palestina. Vi vet ju att Hitler hade fel. Vi vet ju att det finns ingen skillnad mellan folk. Det finns ingen skillnad mellan raser. Vi är alla lika. Ja. Så det här kanske låter lite kontroversiellt. Och jag kanske blir kallad antisemit efter att ha sagt detta. Antisionism och antisemit är två olika saker. Ja. Alltså, ja. Det måste vi klara ut. Men jag är antisionist. Sionismen är en, vad ska man säga, det är en, i min värld en politisk ideologi, en fascistisk politisk ideologi. Absolut. Och sionism, eller vad säger jag, semitism eller semiter eller judar, det är ett folk. Mm. Så, och ja. De är inte alltid kopplade. Nej, det finns jättemycket precis. Judar som är mot sionismen. Exakt. Och sen så finns det ju judendom som religion. Ja. Som är tre helt olika, i min värld, tre helt skilda grejer. Och man måste skilja på dem. Man måste kunna skilja, man måste på, dem, kunna ja. Skilja på sionism och judendom och semiter som folk. Ja. Typ. Precis. Jag menar, alltså, semiter. Alltså, semiter är alla från Mellanöstern. Exakt. Jag är typ, semit. Du är semit. Jag är semit. Palestina, alla är semiter. Liksom, så att det är, man måste kunna skilja på grejer. Det är semiter, ett folkslag. Judendom. Mm. Och det judiska folket är en religion och ett folk. Och sionism är en politisk ideologi. Mm. Och de måste inte vara alltid uppmerged varje Nej, gång. Precis.
Okej, nu vi har klärat ut. Ja, the disclaimer. The disclaimer, ja. Vad jag vill säga är att enda skillnaden egentligen mellan det judiska folket och det palestinska folket just nu, i mina ögon, är att någon kom för att rädda judarna när de blev utsatta för en holocaust. För det är precis vad som håller på att ske just nu. Utrotning av palestinier just nu. Och världen tittar på, ingen kommer till hjälp. Vad är agendan bakom det? För det finns ju en agenda, du vet, bakom varje konflikt. Vad är agendan i Palestina och Israel just nu? För jag vägrar tro att det här har att göra med religion. Mm. Jag vägrar att göra så, utan det här finns en agenda. Vem är det som gynnas av den här konflikten? Det är ju samma aktörer som såg till att staten Israel återinfördes så att säga efter andra världskriget. Det är ju samma familjer vi pratar om. Och det är ju vad var syftet med att, för att när sionismen begav sig, när de så här, om ska inte judar ha ett land, jo, så tyckte de de ska ha ett land. De tittade ju på Grönland. Mm. De har tittat på, de ville ju, vad heter det, Uganda. Mm. De ville typ ge dem Uganda. Mm. Alltså det fanns ju, det var ju ett par länder som var på tapeten, om man säger så, skulle bli nya, ja men typ Israel. Mm. Och så sa de, nej men vi vill ha tillbaka typ det heliga landet. Precis, är just nu de minst heliga. Ja, precis. Den helt minst heliga, alltså de delarna som bombas, alltså sådana historiska platser, du vet, det är ju, alltså det är bara bisarrt, du vet. Och jag gillar ju historia och arkeologi och sånt, för mig är det bara, what the fuck are they doing, du vet. Och om man ser det geopolitiskt så handlar det ju om destabilisering av det muslimska, så att säga. Började inte detta då med den arabiska våren där någonstans man började? Jag är inte jätte insatt, så jag vill egentligen inte säga någonting jag inte har koll på. Sen har jag hört att det finns, man vill bygga en kanal för Suezkanalen. Det heter Suezkanalen mellan Egypten och Saudiarabien. Det blev ju stopp här för något år sedan, kommer du ihåg det? Det skulle gå via Sydamerika, va? Nej, alltså mellan Afrika och Mellanöstern, ja, finns exakt, en kanal. Den skulle väl gå via Sydamerika och den satte stopp i Colombia, tror jag. Nej. Ja, du menar Panamakanalen nu? Ja, exakt. Nej, men detta var inte Panamakanalen. Nej, okay, detta var i Egypten, mellan Egypten. Ja, Panamakanalen, de bygger ju en ny kanal nu. Mm. Det ska bli två. Ja. Men de här kanalerna då, för de fyller upp samma syfte, Panamakanalen och Suezkanalen. Alltså all produktion och all transport sker ju där genom. Mm, mm. Alltså allting som är från Asien går den vägen in i Europa genom till Medelhavet. Precis. Alternativ runt hela Afrika liksom, du vet. Och du vet att Afrika det, är ju Afrika större. Som satte stopp förresten för Panama. Kolla på Afrika, du vet. Det här är den officiella kartan, så det är liten är inte Afrika egentligen. Afrika är ju tre gånger större än det där. Mm, mm. Så om den ska åka, du vet, den vägen runt hela Afrika, så det tar jättelång tid. Ja, så måste igenom Afrika. De som äger den kanalen tjänar multimiljarder per dag. Mm. Och nu vill de bygga en ny kanal. Och den typ tekniskt sett sägs ska vilja gå genom Gaza. Ja, nej men jag tror det var Afrika. De sa, varför ska vi exploateras återigen? Det är där piraterna kommer in. De somaliska piraterna, det är det de ser. De somaliska piraterna, afrikanska hornet, de ser, vet du vad mannen? Varför ska ni passera här? Ja. Ni ska betala skatt till oss. Exakt. Precis. Nej men så att... Okej, men vad var agendan till bakom det här? Vad är syftet med... Det är väl fint att judarna ska få ha ett land. Mm. Judarna har ju bott i Palestina och Israel i Jordanien och de delarna i alla år. Mm. Alltså det har ju funnits judar där. Det har aldrig varit en konflikt tidigare. Mm. Någonstans så blev det, nu ska vi vara där. USA kommer in, de lägger sina militärer, sina trupper. Exakt. Man destabiliserar Mellanöstern. Expansion av makt helt enkelt.
Man expanderar sin makt. Man går in i områden där man inte har makt och destabiliserar den nuvarande makten. Tillsätter egna. Vad är ett land om man tänker? Är det folket? Är det namnet på landet? Är det dens ekonomi? Är det dens politik? Är det, eller är det all infrastruktur? Till exempel. Infrastruktur har blivit en viktig spelare. Exakt, och det är där vi har, det är där vi har dessa familjer som vill äga all infrastruktur. Själva landet är något, det är egentligen väldigt, om du tänkte, ett löst begrepp. Om man tänker på vad det består av och vilka som kontrollerar den, så är det egentligen bara en institution av makt. Det är inte längre en sovereign country som har sin egen integritet. Och... Men Jackie, har du ingen integritet? Lilla gubbe. I alla fall. Jackie, vänta lite, jag måste bara... Jackie, du får gå till din säng, snälla. Okej, kom här. Kom. Ja. Han ville inte gå ut och såg. Vi tog ut honom på pausen här så ni inte tror att jag är en djurplågare. Vi tog ut honom på pausen. Mm. Han tog två steg ut och tittade och så vände han igen. Ja, exakt. Det är för kallt alltså. Ja. Och infrastrukturen, brorsan, var vi på. Infrastrukturen av länder. Det är ju så de gör idag. Mm. Typ när det är krig. När det är krig, till exempel, vad var det nu när de bombade sönder Syrien? Mm. Alltså, man märker ju där när man börjar alltså, typ, så säga okej, kriget över, varför jämnar du det till marken? Det är för att jag har köpt infrastruktur i det här landet. Precis. Och det är finansierat. Varför ska jag anlita ett företag som ska riva när... Ja. Vad vi ser är krig, vad de ser är en rivning. De ser en rivning och de ser en investering. En investering. Och övertag av makt och område. Och för att bygga sin infrastruktur där, vare sig det handlar om... militär eller sjukhus eller ja, det handlar om expansion av makt. Hur kan vi få tillbaka demokratin? Alltså den riktiga demokratin, den som är den som ger oss typ en legitimitet att kunna göra någonting, att kunna förändra, att kunna engagera oss. Idag har människorna tappat hoppet, de har tappat förtroendet för demokrati, val, alltså det är helt ärligt, om vi ska prata val, vi går och röstar och det är spel. De går till val med någonting, dagen efter valet, de pissar på det, sina löften, och alltså det är verkligen urvattnat, det har ingen någonstans, vad gör vi och hur kan vi få tillbaks alltså någon form av, du vet, kontroll. Each one reach one. Alltså? Berätta, brorsan, vad är det? Jag tror att vi behöver skapa en global medvetenhet kring det här. För att det är ett stort hot mot allt vi har någonsin känt till vad gäller frihet. Mm. Så att steg ett är awareness. Att man vet att det finns en agenda. Det finns aktörer med namn. Det är inte några spök... Du vet, dom. Utan precis, det finns förut sa man dom. För att de hade inget namn, du vet, för 20 år sedan. Man såg bara någon, i alla fall inte för mig, liksom. Jag hade inte den medvetenheten. Men steg två, sluta bråka med varandra. Förstå att alla dessa konflikter är manufactured på något sätt. Mm. De är till för att hålla oss separerade ifrån varandra. Ja. Så sluta bråka, börja organisera. Vi behöver förstå att vi har mer gemensamt med varandra än vi har med dem. Ja. Och de har mer gemensamt med varandra än de har med oss. Ja, ja, ja. Ingen Trump kommer komma till våran räddning. Ingen miljardär kommer komma till våran räddning. Ingen Elon Musk kommer komma till våran räddning. De sitter tillsammans. Mm. Det är liksom, de har mer gemensamt med varandra än de har med folket. Och det enda vi gör är att bråka med varandra.
Ja, brorsan. Men vad tänkte jag på? Jag tänkte säga någonting där. De här, för det du säger, exakt det du säger, belys problemet, organisera er, agera. Mm. Det är ju det de här har gjort. Nu verkar det som att jag gör reklam för de här frihetsrörelserna, ja, de högerextrema, ja, och de här millenisterna och libertarianerna och alla de här. De, det är ju precis vad de gör. De mobiliserar sig, de rör sig, de är anti-stat, anti, alltså allt det här. Vi pratar om anarkister alltså. Vi pratar om anarko-kapitalet. Och de här kallar sig anarkokapitalister. Mm. Och för mig, typ, jag ser dem som inte mina. Jag ser inte dem som att vi är på samma så. Millennium, du inte har råd att gå och panta din djur liksom, och sånt. Mm. Där är inte jag. nej, exakt. Men... Och då kommer vi tillbaka till den här, du vet, det är vackert, för att det var ju det som var då när frihetsrörelsen höll på där och härjade. Att, där du kunde se typ alla möjliga från olika håll och kanter ena sig mot då var det vaccinet och vaccinpasset och lite sådana grejer. Typ. En annan parameter jag såg på... Vad ville du komma med den grejen? Att det finns... vi ska, du sa det är jättebra. Belys problemet. Vi ska ena oss och vi ska göra motstånd. Mm. Men jag menar, det är det de redan gör. Alltså de här fredspartiet. Och det, tekniskt sett det betyder att jag måste gå med dem och demonstrera med dem och stå med dem på... Jag tycker vi ska ta bort alla våra etiketter. Alla dessa etiketter som ska sätta oss i ett fack. För de här facken är ditt byggda för att vi ska hamna i dem. Och inte ligga i samma fack. Hålla oss separerade ifrån varandra. Så jag tycker inte man ska sätta en etikett på sig själv. För återigen, kommunismen är inte idag vad den var då. Nej. Allt ändras hela tiden. Och jag har ändrat mina värderingar genom åren. Och det tycker jag det får man göra. Och det ska man göra. Det ska man göra. Liksom och sånt. Jag var arg vänsterradikal som ung, jätteung. Mm. Och så typ som jag sa, lite mer in mot mitten. Mm. Det var det jag skulle säga till dig. Det finns ju ett nytt sätt att se på politik. Mm. Jag såg det på Vox TV eller vad det heter. Det finns ju som gör sådana små korta reportage. Vi är vana att se politik från vänster till höger och höger till vänster. Mm. Och här är högerextremt från min sida och högerextremt. Här är vänsterextremt. Mm. Här är det höger. Och så här inne i mitten är det demokratin typ. Ja. Och det som händer då typ är att de här partierna som vi har att välja mellan tycker egentligen ganska mycket samma. Det är små marginaler så, men här, och den blir bara, den kryper mer och mer och mer och mer och mer. Den här demokratiska lobbyister. Precis, det är samma. Ja. Och då sa han så här, vi är vana att se det från vänster till höger och längst bort är de extrema, extremhöger och extremvänster. Mm. Men han sa, om vi vänder på parametern och lägger dem så, så tar en linje med de här liberalerna, libertarianerna, alltså typ så här, total, alltså typ frihet, och de totalitära, höger, vänster, extrema, då har de mer gemensamt och de har mer gemensamt. Mm. Och då har vi fortfarande demokratin här i mitten någonstans. Ja. Då har du de totalitära, jag menar vänstertotalitära och högertotalitära är egentligen men typ ganska typ lika i sin framton och sätt och dominering. Och sen har du de här extrem liberalerna, vad du kan kalla dem, de är väl de vill libertarianer ju, eller ja. Alltså typ kan du deras agenda eller? Nej, alltså det är ju de är ju för de är ju ganska åt mitten liberaler väl. Nej, fast inte de är för fri marknad. Inte i den här aspekten, alltså typ mot så här, staten för de fri har, marknad. De här har ju, du vet, ingen skatt. Mm. Alltså noll skatt. Mm. Du ska inte betala skatt. Alla pengar är dina. Mm. Du är ditt företag. Mm. Total fri marknad alltså. Det är total fri marknad. Ja. Alltså det ska inte finnas någon stat. Mm. Det finns ingen stat. Mm. Det kanske finns en liten grupp politiker som kanske inte har jättemycket att se till om. Men de kanske ser till så att det kommer el till din gata. Alltså små grejer. Ja. Men de har ingen politisk inflytande utan det är totalt företag ägt så. Ja. Du
Har du din, säg, tandläkarklinik, det är din klinik, är det du som får se till så att dina kunder kommer? Alltså allt hänger på dig, det är väldigt individualistiskt, det är väldigt kapitalistiskt. Och kommer aldrig funka, för att den karaktären som kapitalismen har, fri marknad skulle bara göra att inga regulationer, vilket gör att du kan lägga i vilken skit du vill i din produkt för att den håller längre, men dödar oss med cancer till exempel. Vi har att när ett företag växer till den storlek som vi ser till exempel BlackRock idag, då är det inte längre en fri marknad. Då börjar det likna monopol. När de har top shares inom alla elbolag, då helt plötsligt är det en typ av monopol de har på elpriset till exempel. Ja. Och el och energi. Liksom, så kapitalism tenderar att, om man tar det till sin spets, om den fortsätter på, och den som växer i kapital, den som har störst kapital, kommer ha störst inflytande. Så det blir en typ av ekonomisk diktatur i slutändan. Så det skulle aldrig funka med kapitalism. Det skulle aldrig funka med kommunism. För att vi människor föds fria, och det kommer alltid bli uppror ifall vår frihet försvinner. Så jag tror ju på mindre samhällen. Jag tror på kollektivism. Kollektivism, jag tror också på kollektivism. Jag tror på vi är gjorda samhällen för att leva så. I små kollektiv. Precis, och där finns det till exempel en by eller en stad eller ett kollektiv som vill ha en fri marknad, och då får de ha det. Men då blir det lättare, för att en person som inte vill ha ett system, till exempel lider under det här systemet. Låt oss säga, det kan vara vilket system som helst. Det kan vara någon person från Mellanöstern som inte vill vara muslim men får liksom vara under det systemet. Kommer inte trivas. Då kommer folk röra sig till de områdena där de thrive. Mm. Någon kanske vill ha... Och så alla hittar sina... Precis. Kluster. Och sen förhåller man sig till vissa internationella grund... Egentligen lagar som borde vara väldigt enkelt. Liksom. Döda inte, stjäl inte. Liksom. Typ, de här vanliga, kanske 10 budorden eller någonting. Fast inte religiöst då. Men kollektivism och mindre samhällen kan införa direkt demokrati, vilket innebär att alla får vara med och rösta och alla röster räknas. Jag kan inte se något annat sätt vi kan uppnå sann demokrati. Alltså jag tror det här har varit det stora dilemmat i mänsklighetens historia, sann demokrati. Jag menar, när demokratin, alltså typ gamla grekerna, när de kom på demokratin, det var ju demokrati, men det var inte för alla. Nej, det var ju precis. Demokrati bara för eliten, kvinnor, exakt. Fattiga. Alltså alla fick inte, absolut inte rösta. Det var ju inte, det var inte knappt 100 år sedan alla fick rösta. Nej, precis. Och så. Så att det är ju typ en ganska ny metod, och jag tror inte den är riktigt 100 hela vägen. Och så tror jag på liksom med det dialektiska, den dialektiken av att det kommer en tid av en ideologi. Och sen så tror man att det här är utopin. Mm. Och sen så kommer en grupp människor. Nej, för vi trivs inte i den. Mm. Eller det här är fel och det här är fel. Och så korrumperas det här. Och så kommer en ny och så kommer en ny och så kommer en ny. Och så tror jag att det är så det har sett ut nu. Och jag tror att vi befinner oss i en tid där kapitalismen kommer falla. Som den är idag. Mm. Och demokratin kommer falla om inte på något sätt vi gör en reclaim och exakt. Försöker ta tillbaka den och försöker återskapa den eller skriva om den eller ge den nya terms of use. Ja. Hänger du med? Att den får en ny struktur. För just nu, typ, vi trodde ju att demokrati var fri marknad. Mm. Och det här är en fri marknad. Demokratin var ju en idé som skulle gynna folket, för att innan var det ju bara kapitalisterna som typ
styrde egentligen, om man säger så. Samma sak med skatter. Det var egentligen till för att skatta de rika. Det slutar med att rika nolltaxerar, återinvesterar alla pengar, betalar inte en krona i skatt, och folket som kom, som skulle gynnas av idén, är de som arbetarna som får betala skatt. Är de skatten. Som får betala skatt. Och får minst. Och får minst. Så att allting vi har försökt göra för liberation, allting vi har försökt göra för folket, alla revolutioner, allting har kapats. Demokratin har kapats nu. Länderna, staten, kapats av samma personer staten var till för att reglera, hålla tillbaka. Så de har kommit och kapat en institution som skapades för att hålla dem tillbaka. Om man säger så. Jag tror det är människans, i människans natur att det ligger imperialism. Imperium. Människorna vill ta imperium och världsherra välden. Och någonstans så trodde vi väl att den här demokratin och den här fria världen var att, alltså typ imperiernas tid över. Men vi lever under ett ekonomiskt imperium nu. Definitivt. Och vi kommer nog... Jag tror att den här vågen som vi har nu, som är på väg in, den här högerextrema vågen, eller de här Milane och alla de här konstiga politiska vinnarna. Jag tror att vi ser 10-30 år av sånt här framför oss. Och att man så, och där måste man kanske leda. Du vet, den här, det här tänket som du pratar om och sånt. Mm. Men nu ägs ju hela media, YouTube. Det här avsnittet kanske får 100 plays. Mm. Exakt. Som den förra med Zlatko, den har fått 120 plays eller någonting efter att vi pratade om frimurar och sånt. Ja, just det. Striper algoritmen där. Men hur som helst så... vi kommer ju se de här kommande 10-20 åren. Kommer vi ju se ett världspolitiskt skifte. Jag tror, nu kommer konspirationsteorierna. Okay. Men de är baserade på saker som händer och har hänt. Och motiv, och man ser vilka investeringar som görs av olika grupper, intressegrupper. Och vad finns för motiv där bakom och så vidare. Så vad vi kommer nog se är kaos. Vi kommer få uppleva kaos. Jag tror på en ny pandemi kommer komma tillbaka. Jag tror att har den försvunnit ens? Hade vi inte corona nyss? Jag tror alla hade corona nyss. Fast det var ingen grej längre. Ja. Det var normalt att ha corona. Nej, jag tror en mer seriös. Alla hade covid och alla var så här positiva på grejerna och gick till jobbet. Och det var helt normalt. Ja. Jag tror det var en pre-run. Alltså, det ska komma nu en hårdare, en starkare. Jag tror att innan covid så fanns det ju liksom Event 201 där de gick igenom hela den här covid. Event 201, World Economic Forum, höll en simulation av virus som var respiratory. Och när var detta? Var det innan corona? Alltså lungvirus, sjukdom. Var det innan corona? Eller? Innan corona, Event 201. Bra. Och innan det till och med. Innan det, vi snackar om 2017, släppte John Hopkins Medical Center en blueprint som steg för steg går igenom allt vi har varit med om. Jag kan skicka den till dig, jag har den också. Olika scenarier, vad gör vi med deniers, vaccine deniers, vad gör vi med bla bla bla. Och vadå, och det här, är det offentliga handlingar eller är det likt? Ja, det är offentliga handlingar. Och det släpptes cirka 2 år innan covid kom. Och 3 månader innan covid kom så körde man det här Event 201, en simulation av en pandemi. Sen kommer pandemin som är under all liksom kritik och misstankar om korruption även där. Det var ju labbläckt, det är väl officiellt nu? Att det var vad? Att det är läckt från ett labb. Ja, men sen kan man ju sen kan man ju spekulera kring om det var medvetet. Eller inte. Ja. Och då ser man who benefits. Que bono, som man säger. Jo. Vem tjänar på det? Och då ser vi samma grupp som har gjort extremt stora investeringar i vaccinbolagen. Och den här nya mRNA-tekniken.
Och det är inte så svårt därifrån att förstå att det här, de här människorna, de har en agenda. Så hur kopplar man ihop det som hände med vad de vill åstadkomma? Det är ju genom att det är mycket att liksom hålla på att dyka in i. Vi ska gå ner i hålet. Ja, exakt. Det blir så omfattande. Hur länge har vi kört? Vad är klockan? Ja, men vi kan köra så till. Ja. Men okej, om vi ska bara hypotetiskt. När tror du vi har world domination? Jag tror att vi kommer leva under. Och kan man alltså typ, för jag tänker att i väst, vi har tappat det. Mm. Väst är inte väst längre så som det var. Mm. Vi är inte i den fria världen. Mm. Utan väst är en jätteliten del av världen. Mm. Väst är lilla USA och lilla plötsligt Europa. Ja. Där. Resten av världen är inte väst. Nej. Och vilka delar av världen kommer inte drabbas, tror du? Eller kommer det verkligen bli varje hål i hörnet? Det tror jag. Det tror jag. Och väst är inte längre, som sagt, geografiskt. Den västerländska kulturen och kapitalismen och allt det här kan du se mer i de top shareholders som finns i alla länder. Och det spelar ingen roll om det är Indien, Kina, Ryssland eller USA. Det är samma ägare och samma personer som influerar politikerna. Så tekniskt sett och hypotetiskt, vad som kommer hända är att den här world domination, väst kommer falla, Kina, världen kommer bli som Kina, total domination, world control, med, vad är det de har? De har väl, vad heter det, score, människor, poängsystem. Score system och facial recognition och social, den här social score system, ja precis. Det är ju, och det är ju mer beneficial, det är ju mer till deras fördel att ha ett system som Kina där man inte har mycket att säga till om, där demokrati inte finns. No, det är jätteförmånligt. Jag tror att demokratin för en politiker så är demokrati vägen. Ja. För politiker tänker jag vet vad som är bra, men helt plötsligt ska vi blanda in these peasants. Exakt. Fattar du? Ja. Och de vet ingenting och de ska typ så här komma här och så här. Ja. Så jag tror att demokrati för dem har aldrig varit ett bra alternativ. Men de har känt sig tvungna att ge det. Och sen så har de hittat genvägar för att klausulera det. Typ. Ja, det har ju blivit ett sätt att få folk att tro att de har makt. Demokrati. Mm. Men det är ju bara sken av det. Bakom ridåerna är det inte alls demokrati, utan det handlar om vem som har mest att säga till om. Mm. Och den som lägger mest pengar har mest att säga till om. Vare sig det är Wallenberg eller Stena Line. Spelar ingen roll vilka lobbyister som går in där. Vad tror du händer om allting nollställs? Oj. Bankerna bara en morgon bara klick klick, kommer du ihåg millennieskiftet, man trodde allting, alla datorer kommer nollställas. De kan alla göra det. Alla konton står noll i hela världen. Vad tror du händer? Jag tror att det är någonting sånt som kommer att hända. Alltså kapaciteten finns, om du äger all media, underhållning, kommunikation, energi, om du liksom äger allting så kan du när du vill egentligen bara klippa, som i filmen Leave the World Behind. Jag har inte sett den. Den här nya som alla pratar om. Det var ju någon annan som rekommenderade mig den faktiskt på förra podden, tror jag. Ja. Leave the World Behind. Ja. Och de förklarar ju väldigt bra egentligen i filmer som släpps. Och bara för att säga, Netflix har också samma top shareholders till exempel. Så att det är samma personer som i slutändan står bakom produktionerna. Ja. Men det har alltid varit så ju. Nestlé ägde ju jättemycket förut. Nestlé. Ja. Jag känner till Nestlé för att de gjorde mjölk en gång i tiden. Ja, det var de som försökte monopolisera vattnet, va? Ja, exakt. Nej, men så att vad jag tror kommer hända nu när de har den här makten över så många länder och så många institutioner och sånt. Vad de behöver göra nu för att få ett skifte.
det är ju att destabilisera USA. Så det kommer bli massa kaos, det kommer bli inbördeskrig, tror jag. Ukraina då, de har lämnat Ukraina nu, ingen är intresserad av Ukraina längre. Ja. Det är ingen som backar han stackaren längre. För att USA, tror jag, har insett att medan de slösar sin tid på att fokusera på Ryssland så är det Kina som håller på och gör grejer. I Afrika, i Europa och ja, USA är inte samma stormakt som de var förut. Så de har nog dragit sig tillbaka lite från det här att vara världspolis. Han här av Zelensky, han hade varit på USA-turné. Han ville komma till Oprah och prata, han ville vara på olika... Alla dörrar var stängda. Mm. Tyvärr, brorsan, du har ingen space längre här. Vet du. Vi kan inte ge dig mer air. Ja, exakt. Så att, ja, det är fan intressant, brorsan. Ja. Det är jätteintressant. Det kommer ju komma en ny film. Vilken? Den 26 april, som heter just Civil War. Va? Ja. Och vadå, en Netflix-produktion typ, ja, eller? Jag tror det är en Netflix-produktion, ja. Alien Invasion då? Det är röd tråd i alla mina poddar. Ja. Det spelar ingen roll om vi pratar matlagning, det kommer komma in en alien. Ja. Man vet aldrig, det är den sjukaste tiden. Men såg du inte, det var någonting i Miami igår, mannen? Nej. Igår var det Alien Invasion i Miami. Nej. Jag svär. De säger att stora varelser har sprungit runt i ett köpcentrum och det var 50-60 poliser och stridsvagnar utanför och sånt. Sjukt, det har jag inte hört. Jag måste kolla upp det. Vi kan kolla på det nu en gång snabbare, du vet. Fy fan alltså. Sen så sa de att det var ungdomar, det var typ ett gäng ungdomar som hade raidat så, men typ, ja, men man vet ju inte. Ja, exakt. Nu ska vi se Alien Invasion Miami. Ja, det var sjukt. Alltså, typ, jag såg det igår, du vet. So now people are posting online saying that police weren't there to handle a group of rowdy teens, but rather 8 to 10 feet tall shadowy aliens. Conspiracy theories are saying a big creature could be seen standing in front of the entrance to the shopping area, Bayside. Today, the phrase is Miami Mall. Witnesses coming forward claiming to have seen... Så i alla fall, jag var i Alien Invasion 2024, började med Blast. Brorsan, vill du säga några välvalda ord? Eller är vi färdiga? Vill du lägga på någonting? Det finns ju egentligen så mycket mer att prata om. Också Antarktis. Alltså, jag hade ju han här. The Flat Earther. Ja, Sydpolen. Det hände ju definitivt skumma grejer där. Samma personer, Rothschilds, äger stora delar av Antarktika. Det är The Flat Earther. Just det. Så ser det ut. Nu är jag ingen Flat Earther, men återigen där. Skulle jag säga att det händer skumma saker i Antarktis. Men vad är Antarktis? Kolla här, Antarktis, är det typ den lilla plätten is längst ner på jordklotet? Ja. Eller är det The Big Wall? Vilken Big Wall? Men de säger ju Flat Earther så att det är en Big Wall... Alltså brorsan, nu är vi ner i hålet för att jag tror inte, jag är ingen så här, du vet, flätare, eller jag tror fortfarande på jorden rund. Mm. Däremot, jag utesluter inte alternativet att världen är större än vad vi tror att den är. Ja, det kan jag också säga. Och att världen, att vi kanske befinner oss i Nordpolen av den riktiga världen. Mm. Och den här isväggen är, du vet, alltså det ska finnas kontinenter som jag sa till han. Det ska finnas aliens, det ska finnas allt möjligt där bakom. Mm. Ja, det här kan man ju spekulera hur mycket som helst. Men just det tycker jag tar bort fokus från det viktiga. Och det är det, meningen. Kanske, va? Det är meningen. Att det är, och egentligen, vad är det som finns där? Vad är det som finns där egentligen? Det finns väl... Tidigare, om jag får spekulera så... Det har ju inte alltid varit is där. Så det kan finnas spår av tidigare civilisationer och teknik och mineraler... Och så vidare som inte upptäckta än. Så någonting finns där som man döljer för att man får inte åka dit, eller hur? Exakt. Okay, så det får man inte åka dit så är det definitivt någonting som händer där som de döljer. Ja, och de döljer det och...
Det är där, vi vet ingenting. Vi vet att det enda men vi folk vet har ju att... åkt. Det finns ju folk som säger att de har flygit över och att de har hittat land. Alltså typ land, alltså inte is utan land. Det har jag inte hört någonting om. Jag vet bara att bara olika scientists får åka dit. Och en annan sak om science. Nu när allting blir så här manufactured, all fakta är under ett frågetecken. Mm. Då är det ju inte längre science. Vi har hamnat i en epok av science fiction. Det är science fiction 100% bara. Ja. Så vi vet ingenting egentligen. Det finns så mycket hasch-hasch och så mycket korruption. Och informationen som finns ute. Gud vet vad som är vad idag. Ja, precis. Alltså, det är verkligen, vi vet ingenting typ. Alltså, så. Nej. Och ju mer vi gräver, desto mer kommer vi fram att vi inte vet ännu mindre. Och vi vet ingenting. Mm. Vi visste, alltså, bara i vetenskap, alltså in the world of science, händer det konstiga grejer. Ja. Det visar sig att universum expanderar sig snabbare än ljusets hastighet. Mm. I vissa delar. Det visar sig att vi lever i ett multiverse. Det visar sig att det finns parallella universum. Ja. Vi är helt ute och cyklar. Det verkar som att varje gång vi upptäcker någonting så upptäcker vi att vi är mer förvirrade än vad vi var när vi började. Exakt. Och så bara, Higgspartikel, det var inte en, det fanns fem. Du vet. Mm. Och olika svarta hål. Vi gjorde ett svart hål 2001 står det ju typ. Och så. Ja. Vi gjorde ett svart hål. Och... ja, nej, det är så otroligt mycket. Världen är en cirkus och jag vet inte om jag njuter eller gråter, fattar du? Men lite av båda faktiskt, du vet. Jag är ändå lite exalterad att vi lever i de här konstiga tiderna. Ja. Och att jag fick turen att vara med om det. Samtidigt som det är en förbannelse. Och samtidigt som att vi är ju med om ett globalt uppvaknande just nu. Där man blir mer och mer medveten om att allt var inte så vi trodde. Det fanns ingen ordning där folket hade något att säga till om. Det finns grupper som har särintressen, egenintressen. Och de är beredda att offra vad som helst för att nå sina mål. Och de har inte good intentions. Så vad vi borde göra egentligen, folket, är att fortsätta upplysa varandra och hålla huvudet kallt, för det finns så mycket bullshit där ute som är till för att distrahera oss. Mm. Till för att inte få oss att fokusera på det enda största problemet världen har och världen står inför. Och det är globaliseringen som sker under dessa grupper. Ja, men typ ekonomisk oligarki. Ja, precis. Annars kommer vi se våra barnbarn växa upp i en mycket mörkare värld än vad vi känner till just nu. Ja, oh, may God forgive. Eller may God forgive. Vad heter det? Forbid. Ja, forgive. May God forbid. May God forbid. May God forget. May God forgive. May God forgive. Ja, brorsan, hoppas verkligen att detta vänder tidigare än 30 år. För det tenderar ju så. Det kommer olika ideologier, de byts ut. Ja. Förhoppningsvis, vi kommer väl till någon efter den här vågen, en våg av kontra, som kontra detta. Ja. Och just de här etiketterna, att vi borde slänga bort dem. Jag tror det var en grekisk... Vänster, höger... Precis, alla de här... Alla pronounces, alla etiketter, allting som ska sätta dig i ett fack är farligt för dig. Jag tror det var en grekisk filosof, Aristoteles, tror jag, som sa, stunden du ger mig ett namn tar du ifrån mig allt jag skulle kunna vara. Mm. Och det är ganska fint sagt och djupt också. Så att du... Eftersom allting kapas och ändras och byter karaktär och sånt, så blir det problem om du sätter dig i ett fack. Istället hålla ögonen öppna och sinnet öppet och prata med din granne. Liksom each one, reach one som man säger. Lita mer på varandra och förstå att vi står alla tillsammans inför en utmaning. Vi sitter alla i samma båt. Tung är du, brorsan. Du är tung. Tung är du, brorsan. Jag ser fram emot din bok.
Och ditt album, brorsan. Ja. Jag ska lägga en av dina låtar här i slutet. Ja, vilken jag kommer på någon fet. Vi tar en fet låt vi ska lägga på här i slutet. Absolut. För du är typ våran revolutionary rap, brorsan. Tack, min broder. Tack ska du ha. Nej, men det tack var så jävla kul. Tack för att jag fick komma. Och gilla, följ, likea, kommentera. Jag ser aldrig det på mina avsnitt, brorsan. Folk ingen, du vet, gilla, likea, kommentera. Give me place. Ja. Hjälp till att sprida ordet. Yes. Tugg, brorsan. Vi tack. Landade den. Yes. Vi landade fan vad grymt. Jag ska se hur fan det är. Innan du pekar och dömer andra. Lyssna, hitta det inre jaget. Jag finns ingen annan. Du bror, vi är samma. Visst, jag och du är du. Men vi tillsammans blir vi alla. Olika sidor men samma mittpunkt. Olika zoner men samma tidpunkt. Nej, vi delar inte samma åsikt. Men vi krigar över samma issues. Att jag ville vara att ge en insikt. Öppna ditt hjärta och få en inblick.